Tar du så ned et bilde til meg? Nei. Er du klar for tør? Ja. Det bra. Her er klippet blir kalt. Nå har de signal. Se. Se en midterskanon der. Hvordan er det med spotteren? Fikk du med den? Thank you.
Det. En med oss han herre nå? Ja, ja, ja. Vi har som regel mat där. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är inte bara och de lagar. Ja. Nej, det är in